The Shock Factor är ett norskt träningsklassmärke och har igen kommit med en ny kollektion som heter Graphic. Den består av oversized tees, hoodies, sweatshirts och shorts och har ett tufft, kreativt och handtegnat design på ryggen. Töjer funkar lika bra som pump cover på gymmet som casual wear på fritiden. Och om du brukar koden Gymbros så får du 10% avslag på prisen. I tillägg har de också sin utvidgade performance-kollektion med både dam- och herretöj samt oversized och lifestyle-kollektionerna. Så om du ute efter träningstöj med hög kvalitet och tuff design som är dejlig att ha på sig och som sitter som det ska, så bör du ta en tur inom theshockfactor.com där du kan bruka koden Gymbros för 10% avslag på prisen. Da så, da er jeg på innveien og står her sammen med Brian Skjøven. Velkommen. Takk for det, takk for det. Du har gått opp en klasse, eller to klasser, kan man nesten si. Ja, to faktisk. Jeg har det ikke mens fysikk i fjor, så blir det klassisk fysikk i år. Du var vel egentlig en stor nok allerede i fjor, var du ikke det? Jo, vekta er ikke så stor forskjellen faktisk, men formen er nok blitt hakket bedre. Men det var jo litt sånn diskutere på hva vi skulle gjøre i fjor også. Men jeg havnet på mensfysikk, og så tenkte jeg egentlig å gå det i år også. Men vi hoppet opp i stedet for. Ja, for du debuterte i fjor? Ja, helt riktig. Føles det mer riktig nå? For når man ser på fysikken din, så... liksom mensfysik ikke det jeg tenker når jeg har sett fysikken din, og ikke i fjor heller. Nei, altså mange har ment det, men jeg har vært litt redd for at beina har vært for små egentlig hele tiden. Så det er hovedsakelig det som har holdt meg veldig igjen. Men jeg har fokus på bein nå de siste året, og håper at det har gjort susen egentlig. Så. Ja, det ser veldig bra ut i hvert fall. Jo, takk for det, takk for det. Det har i hvert fall gjort noe. Det er noe jeg har klart å få til på de 10 månedene på off-season. Ja. Og så ligger du an vektmessig. Akkurat i dag så veier jeg nesten faktisk en jakk til det samme som jeg veide i Hamar, tror jeg, i fjor. Jeg tror jeg veide 85,5 der, så veide jeg 86,6 i dag. Så, hvor mye kan du veie? 99. Åja, oh, ok. Har ikke noe problem der. Du har litt å gro på. Ja, så jeg har det. Og det er jo det som er på en måte litt målet da, for å grunne seg opp og til å nå cappen eventuelt. Men vi får se hva som skjer neste år igjen, eller neste gang der igjen. For jeg vurderer litt. Planen var jo liksom å få EM og i mensfysikk og toppe den. Og så gå over til neste klasse etter det. Men jeg fikk en ny jobb som gjorde at jeg måtte hoppe over og bare eller bruse gjennom på noe nytt i stedet for. Fortell litt om preppen, hvordan ting har gått. Har du gjort ting annerledes? Har du kjørt samme opplegg som sist? Har du hatt samme coach? Bruker du coach? Eller kjører du eget opplegg? Nei, jeg bytter coach nå. Jeg bruker Ronald Sørensen. Jeg begynte å bruke han fra slutten av mai. Og han har fulgt opp fra da. Kjørte en ganske god off-season. Bare bygde seg opp på kalorier og spiste mye mer mat. Og så begynte vi på en kutt 6. november. Så gikk jeg ned noen kalorier, det gikk jeg ned til 3500 kalorier, så lå jeg der ganske lenge. Ble sakta i bedre form da også, eller? Ja, gjorde det altså, gikk sakta men sikkert ned i vekt, det var ikke så veldig mye jeg gikk ned i vekt, men formen ble betraktelig bedre. Og så tok vi egentlig bare og tok det litt som det kom, og litt øking av litt ramp på aktivitetsnivå bare, på skritt og litt ramp på kardioen. Jeg hadde ikke mye kardio i starten, jeg hadde først 2 ganger i uka med 20 minutter, og så 3 ganger i uka med 20 minutter. Og så steppet de opp sakte, men sikkert. Så det har vært lite cardio, og det har vært litt deilig egentlig. Og heller fokusere på maten, og gjort det tidlig, gjort det bra, og gjort det riktig hele veien, faktisk. Så det har vært en veldig fin prep den gangen her, og vært veldig, ja, ikke noe klage på, sånn sett. Var det noen gang under preppen sånn, da tenker jeg på noe siste måned, som dere måtte legge inn et høygir, eller har det liksom gått jevnlig og greit hele veien? Det har gått jevnlig og greit egentlig hele greien. Vi har hatt noen dropp som vi bare har kuttet litt ekstra. Og så litt selvvalgt så kjørte jeg faktisk 7 dager i uka med cardio, bare halvtime om morgenen. Det er det jeg har hatt det meste. Jeg har hatt de siste 4-5 ukene, tror jeg. Det er jo veldig lite da. Så det er ikke noe klager på delen. Jeg hører folk har jo 1,5 til 2 timer om dagen, så halvtime om dagen, det er jo ingenting. Det er 10 000 skritt pluss det da, så jeg skal må også på en måte opprettholde et nivå der, men ja, det går fint via jobb og alt sånt, så har man fått i mål. Men det er jo fordelen også med å begynne tidlig, og om jeg ikke husker feil, så var du i relativt god, helt ok off-season form når du startet. Ja, målet mitt var å bikke egentlig 100 kilo, og det nådde vi. Og da, så fort vi gjorde det egentlig, så tok vi en liten minikutt for å se hva som skjedde på det, for å prøve oss litt fram kalorimessig. Og så gikk jeg opp inn til 4002, så gikk jeg ned igjen enda mer på 4002.
Och så började vi på 3005 och så höll vi oss där en stund då. Så off-season, jag vet inte hur mycket jag har, alltså formen var ganska bra som du säger. Den var det. Jag borde kanske nästan ha gått hacka hårdare ut på för att bli lite kallade dåligare form. För det var nästan lite för bra form till att syns jag själv då till att gå off-season. Men vi prövade nästa gång och så får vi se. Men du har nog igen för det nå tänker jag att det har gått så pass lätt då, inte sant, att komma i den formen du är nu och du verkar ju vara väldigt eller fortsatt väldigt uppåtgående, inte sant? Inte sån supersliten. Nej, alltså han har varit sliten sista veckorna, inte något tvivel om det. Det har varit lite problem med sömn och lite sånt. Men så har han fått reglerat och stabiliserat lite grann så har det gått väldigt fint. Men jag har känt på han har varit sliten sista dagarna. Det gör han. Det är inte tvivel om. Ja, men det ska du vara när du är i den formen. Du kommer liksom inte undan det. Men ja, du snackar om sömnen. För det är ju en ting som jag själv märker när formen bickar en viss fettprocent då är det fan med vanskligt att sova alltså. Kan bara drita i det några gånger. Ja, så jag har haft någon vakennätter och någon långa kvällar där jag inte har fått sova deltagit men så klarar man att reglera det och så kommer man i mål. Så. Ja, det går allikevel på en eller annan måte. Hur lågt ligger har du ligget på kalorierna nu det sista? Har du varit nöjd till att gå väldigt lågt eller har du klart att hålla dem relativt högt? Vi gick väl ner till 2,5 och låg där en stund. Och så de sista i nå sista peak weeken så vet jag inte gång då bara vi har gått dag för dag. Rätt och rätt jag har sett formbilder dag för dag och så har jag fått kalorier in från det eller maten från det. Så då har jag inte lagt in och jag har bara spist det jag fått besked om att spisa. Jag har varit kilo ris 5 gånger om dagen. Sån justerat från dag till dag. Ja, rätt och slett. Och det har egentligen varit väldigt väldigt deilig. Så bara lagar jag sender en formbilder på klockan 2 på dagen och så sender jag i morgon spiser du det och det. Och så lagar jag det till kvällen och så är det grejt. Så är vi på den på dagen efter på. Ja. Poseringsträning. Det är ju lite andra poseringar nu än det var i mensfysik. Jag känner där jag har klart läckat mest. I och med att jag valde väl typ 6 veckor ut och ändra plats. Så jag har varit heldig att jag har haft kompisar som har stilt på gymmet för förra. Så jag har följt mycket med på de. Men poseringsmässigt är det jag har slitit mest med. Formen har jag inte stressat väldigt över, men poseringen är stressad över. Rätt och slett. Men jag har varit väldigt heldig med folk runt mig på gymmet. Utan tvil som har hjälpt mig med posering, friprogram och allt som är. Så har jag haft Ronald och vi har fått kika lite på det. Så. Alltså du började med poseringsträning till Classic Fysik 6 veckor ut? Rimligt riktigt, ja. Lite smått såklart alltid. Jag har ju kört några vakuumposeringar och sånt bara för att göra det liksom, men inte någon sån jag har kört med fysikposeringarna fram till 6 veckor ut typ och så snudde jag om. För det är ju omtrent då du börjar att bli sliten och lei av det, inte sant? Så det var en liten sån fan eller. Det här är beinhardt. men vi har gått igenom. Där jag poserat nästan varje dag och fått liksom fokuserat lite på det. Och så mest på gymmet men också på slutet så började jag bara posera hemma. För det blev nästan lite jag blev följde att vara i väg med folk på gymmet. Så att det ja, det kändes bättre att göra det hemma tror jag. Så det har varit deilig, för då får man fokusera på sig själv. Jag ser det. Du snackade om du var inte helt förnöjd med beina eller det var beina dina som du följde själv i vart fall hållt dig ändå från att gå vidare i klasse och att du har fokuserat på det nå denna off-season. Vad på hurdan har du fokuserat på dem? Har du tränat beina mer? Har du hvordan har du gjort det? Ronald satte upp ett program egentligen hvor ett typ push-pull leg program och haft ben fokus 2 gånger i veckan. Det har jag haft länge. Men akkurat nu så har vi haft ett helt annat fokus på ben och jag fick också besked härifrån från domarna att det övre delen av ryggen måste bli bättre. Så det är det jag varit fokus egentligen. Ben var ju kun min egen del för jag ville få bättre ben för helhetens del. Det sa jag inte domarna på för de såg ju inte de benen på den sista konkurrensen. Men vi har kört ganska knallhart på ben alltså. Vi har det. Det har varit 2 tunga ganska brutala ökter i uka. 2 tunga ökter i uka? Ja. På bein altså, som har vært ganske hissig. Så det har vært ordentlig mat ut på mandag og fredag, hver dag, eller holdt opp å si hver uke. Men du sier tungt, mener du da bokstavlig tungt med få repper, eller? Det er litt variert, men ikke så, vi har mellom 6-8 og 8-12 maks nesten, og så det har vel ligget der egentlig. Men totalen av det har blitt ganske bra, ja. Ja, det blir en del av. Ge exempel på sån en av benökterna kunde se ut. På måndag så har jag leg extensions och så har jag hack squat och så hade jag en lång period i knäböj men den bytte jag ut och kört heller. Varför? Ryggen min kroppen min klarar inte knäböj rätt och knäböj för min del har inte så mycket effekt. Det är mer skador utav att det blir någon effekt.
Så risk versus reward upplägg egentligen att man får bättre utbyte av inte köra det. Och så bulgarsk utfall och så liggande lårköl och tåg på den ena dagen. Så det är inte så väldigt det är långt för det blir ju fler set då. Men därför jag la in då fler set på de andra övningarna när jag tog veck knäböj. Så måste jag. Ja, hur många set totalt per övelse sån cirka? 3 och 4. Arbetssätt. Ja, det blir en del. Jag har haft det länge, haft det nästan fram till 2 veckor ut. Så tunga benökter helt in alltså. Och den andra benökten är omtrent samma volym liksom. Ja, för så vitt, men där är lite mer fokus baksida och så har jag benpress, gående utfall, liggande sittande lårköl, tåev, leg extensions där också. Så. Ja men det blir mycket alltså. Ja, det gör det blir mycket på det. Så men jag har varit väldigt glad i de benökterna. Jag har storkosat mig på det liksom. Så. Ja, det känner jag för jag blir missundlig bara jag hör dig fortälla nå. Ja, det är den man ser ökningar och liksom ser ökningar på vikter och man klarar att bli bättre på knä och hålla upp sig benen blir bättre så är det ännu bättre. Då har jag inte så mycket klaga på. Men måste du då med tanke på det är ju ganska mycket volym, ikk sant? Måste du gradvis öka volymen eller klarte du på en måte och bara bang och kör vi disse benökterna 2 gånger i veckan? Vi hade en ganska bang på rätt på så jag hade en liten inkörning på 2 veckor cirka där jag på måte prövade mig fram och fant ut lite vad vi skulle göra på nya programmet och så var det bara sätta igång och jag gjort det helt sedan. Hade en liten var det i oktober tror jag, och kroppen trängte en liten paus och jag klarte inte att köra ett år igen. Låra bara svikta. Det var så ont, det var så stramt att det var inte mat på. Så då, men då hade jag haft en deload på halvannet år. Så då var det bara ta en vecka fri och så back on track i vecka efter på. Så det var helt fantastiskt. Nummer så du har haft push pull leg då 2 gånger i veckan så du har kört igenom hela kroppen 2 gånger i veckan. Det vill säga 6 träningsdagar i veckan. Att 5 sista dagen är en sån full överkroppsökt. Ja. Med full fokus på rygg egentligen och huvudsakligen rygg och att har jag haft förna 6 arbetssätt på bröst och nästan samma på skuldra. Så totalen där har inte varit så väldigt mycket. Eller lagt i uka? Ja, faktiskt. Så jag har 2 arbetssätt på liksom på hantelpress och skråbänk och en annan variant av enten flies eller dips eller ett annat. Så det har varit väldigt stora effekten på eller effekten har varit bra men det har varit stora fokus på det då. Ja, du trenger ikke så mye volym der for å få det å gro, eller? Nei, altså har det greit fra før, og så er det da å fokusere på de tingene som på en måte er litt underutviklet, da, og så heller jobbe med det i stedet for. Så det virker som det har vært kurant. Mm. Føler du deg klar for i morgen, da? Jeg er vel aldri klar, men jeg må bare gjøre som en holdt jeg på å si ut på de siste tida, og så satse på at ting går som det går. Så jeg skal i hvert fall gi alt jeg kan, og håpe at jeg kommer i hvert fall på pallplass, men vi får se hvor høyt opp. Utifrån bilder i vart fall så ser det väldigt lovande ut. Formen din är, gider du bara visa formen lite? Är det godkänt det? Ja. Det är helt klart godkänt. Det är bra. Bra att höra. Stort lycka till, Brian. Tack för det. Så ses vi bara senare. Det gör vi, vet du. Tack.